Det är något Det är sjukt. fan så säck Ja, det är faktiskt det sjukaste jag har haft. alltså. Dan dog det där i slutet istället, för jag tog fram snipern och sköt dig och så blev det vitt. Ja, nu tror jag ramlade ihop. 48 ribbons, 75-5. Ja. Holy crap. Alltså jag har så många combat efficiency ribbons så det är helt jävla löjligt. Oh my god. Jag tror jag låste upp varenda jävla assignment med PK. 26 000. Ja, det var sjukt.